Vilket är då stickprovet och hur stort är det? Och stickprovet är då alla kontrollerade lampor och det är ju var 25:e lampa. Och vi skulle kunna räkna ut hur många det är. Så jag tar och delar 20 000 med 25. Så jag tar 20 000 delat med 25. Och då får jag det till 800. Så svar. Stickprovet är alla kontrollerade lampor. Och det var 800 stycken.